Tja. Prata högre. Jag måste på toa, kom strax. Men vad fan? Jag kommer vänta på dig. Okej. Ja. Dimitra ska bajsa. Mm. Ja. Jag syns inte låta hemskt ut idag. Han har inte bry mig. Dimitra bajsar. Jag gillar det. Jag vet inte vad jag ska säga, men jag ska vänta tills hon kommer tillbaka. Skynda! Jag är trött. Kanske gå på bio sen med Johanna. Det vill säga. Vi ska se. Vad ska vi se? Vad heter filmen vi ska se? Vänta! Det var ingenting. Jag vet inte vad den heter, men jag tror... Snabba Cash var det. Alltså, när jag får glömma, mina ord går bort, det är så jobbigt. Så jobbigt. Okej, jag vet det. CPM och grund. Nu kommer det bättre. Hon har gått bättre. Ja, det var hon. Det här är min lägenhet. Hallå, kom. Så, snacka nu. Vad ska jag säga? Vänta. Hola, ¿cómo estás? No. Okej, nu har inte jag. Okej, men jag skriver någon gång i livet.